Ja, god dag. Nu är jag i Oslo. På en gata med massa gamla trähus och så. Och helt själv här faktiskt. Det är lite konstigt. Eftersom det borde vara ett riktigt så här turistställe. Oj. Jag kommer ramla ner. Ja, nu ska jag till en annan gata med trähus och kolla hur det har blivit helt trähusfanatisk här. På senare år. Nu ska vi kolla hur det ser ut. Hej!